på din som har. Välkommen. Hon går runt, jag går upp så vi kan åka. Yes, absolut. Du ska få lunch idag. Ja, ja. Får vi hämta recepten då? Nej, orka inte gå. Var det där borta? Ja, visst. Det var en kilometer dit. Så vi gick till fel väg där. Så vi gick på en Thank you.